know I thug them, fuck them, love them, leave them, cause I don't fucking need them. Take them out the hood, keep them looking good, but I don't fucking feed them. First time they fuss, I'm breathing. Talk about what's the reasons. I'm a pimpin' every sense of the word, bitch. Better trust and believe them. Tja, hette VKS Elite här. Som ni ser så är det inte vinter, utan det är typ sommar. Vi är i Florida. Fast det är februari så är det jävligt varmt. Vi har varit här en vecka, tränat, jag och Erik. Och resten av landslaget i sprint i varje fall. Just nu har vi varit och gymmat. Lite svettig här ser man, kanske. Paddlingen går bra. Slipade paddeln igår. Händerna blev sådär efter det. Men greppet är bra. Så man får väl någonting utav det i varje fall. Annars så, ja, vi tränar på. Kör lite nytt sprintupplägg i år. Och vi tror på det. Tror att det kommer bli jävligt bra. Hoppas ni där hemma inte fryser ihjäl, eller vad det nu är, 20 minus. Vi pumpar på, 25 plus i skugga. Big Southern rap here, Rosario. Coming straight about the Black Barrio. Make some